Hej och välkomna till premiäravsnittet av Att växa TV. Jag heter Kajsa Thirén och är kommunikationsdirektör på Att växa. Och bredvid mig har jag Angelica Hedin som är Nej, jag är inte kommunikationschef. Nej, men du kanske vill vara det. Kvalitets- och hållbarhetschef. I wish. Ja, precis. Yes. Att växa TV som vi nu startar, det är ett sätt för oss att dela med oss av fantastiska, inspirerande exempel som finns inom hela verksamheten i Att växa. Och vi kommer också kommentera lite om vad som händer och så. Mm. Ja. Och förutom inspiration och tips så kommer vi ta upp viktiga utmaningar som vi ser i förskola och skola. Bjuda in intressanta gäster. Det kommer vi ha. Men framför allt bjuda in experter från vår egen verksamhet. För vi har gott om sådana inom Att växa. Och den rikedomen ska vi ta vara på. Ja, men precis. Och vi hoppas ju på att ni som tittar kanske själva känner att ni är inspirerade och vill dela med er av någonting bra som ni gör här hos oss. Och i så fall så är ni varmt välkomna att höra av er till info@attväxa.se. Och samma sak om ni har någon kommentar till det här programmet. Och jag måste bara säga, Angelica, nu när vi presenterar oss, vi glömde ju våran sidekick i studion. Men han har satt sig där borta. Ja. Vi har Ramon, din hund, med oss här i studion. Så ni kommer att få se honom lite då och då under programmet. Ja. Men du kan säga, någon kanske undrar nu varför vi drar igång det här nu under de här ekonomiska tuffa tiderna. För vi måste ju också hålla i slantarna. Ja, så är det. Och då tog jag faktiskt reda på och tänkte att det kostar ungefär 1 krona per medarbetare att göra det här programmet. Som kan ses 100 000-tals gånger. Och vi kommer ju sända det här en gång i månaden. Ja. Så vi tänker att det här är väl investerade pengar för att nå ut till alla er som jobbar inom Att växa. Eller andra som också är intresserade av att veta vad vi håller på med. Men ska vi byta plats? Nu har vi stått vid det här storbordet och introducerat oss själva. Nu ska vi gå över till soffan och prata med våra gäster. Ja. Ja, nu har vi då bytt plats och nu är här i soffan. Vi har med oss våra 2 gäster. Det är Johan och Lindsay. Och vi ska börja med Johan. Hej Johan, du är ju vd på Att växa. Hej! Tack för att jag fick komma. Ja, men jätteroligt att du är här. Jag tror många kanske inte riktigt har koll på vem du är och vill veta lite mer om dig. Så kan inte du berätta lite kort om, vem är du Johan? Men jag är ju i grund och botten från Göteborg där jag är född och uppvuxen och utbildar mig. Jag kommer från en familj av akademiker. Min mamma var idrottslärare, en stor inspiration för mig, och min pappa var läkare. Och jag har 3 yngre systrar så att det var trångt i minibussen när vi åkte ut på bilsemester i Europa, kan jag säga. Och mina föräldrar satte alla oss syskon på en väldigt speciell förskola i västra Göteborg som drevs av polska katolska nunnor. Så att jag fick lära mig att sköta mitt bordsskick och tacka för maten och plocka undan efter mig redan vid typ 1 års ålder. Eller 2 års ålder. Så att det sitter i ryggmärgen. Ja, men otroligt. Ja, men då har du lite annorlunda skolerfarenhet genom den förskolan. Verkligen. Ja. Men hur kom det sig att du hamnade på Att växa? Nej, men det var en rekryteringsprocess som jag blev inbjuden till. Och det var väl, om jag ska välja ut en sak, så var det ju alla möten med de fantastiska människor som finns i och runt Att växa. Som jag mötte under den här processen. Och det var inte en rekryteringsprocess som man kanske tror att det ska vara, utan det var mer viktiga samtal kring vart vi i Sverige och som samhälle vill skicka våra unga nya medborgare. Så att hur kan vi på bästa sätt skapa de allra bästa förutsättningarna för våra barn och elever att bli en del av Sverige och fina medborgare framöver. Och det är en jätteviktig fråga som jag känner väldigt starkt för, så att det kändes väldigt, väldigt rätt att bli en del av Att växa helt enkelt. Ja, för man förstår att att vara en del av Att växa, att du vill bidra i skolsektorn på olika sätt.
För du hade lite frågor också till Johan, eller hur? För jag har ju velat ställa den här frågan. Friskolesektorn som du nu klev in i, den är ju hetluften ofta. Det är en frågasatt sektor. Vilka utmaningar ser du framför oss på att växa? Oj, men det finns ju massa utmaningar och jag ska komma till dem alldeles strax. Men i grund och botten så måste man ju komma ihåg att vi har ju, och inte bara vi utan väldigt många av våra branschkollegor också, fantastiska verksamheter med väldigt mycket engagerade medarbetare och barn, elever och vårdnadshavare som är extremt nöjda med sin verksamhet. Så det måste man komma ihåg. Det som kanske tyvärr har satt sig då är ju ett negativt narrativ om det vi håller på med i väljarkåren som är följd av den senaste valrörelsen helt enkelt. Och det jobbar ju jag och flera andra med mig stenhårt med att försöka ändra. Så det är en stor utmaning som vi har och vi måste lyfta fram alla de goda exempel som vi och våra branschkollegor har varenda dag i verksamheten oavsett om det är förskola eller grundskola eller gymnasium. För det finns så otroligt mycket bra som görs varenda dag. Och då är ju en naturlig följdfråga, vad är du mest stolt över? I att växa tänker du på eller tänker du generellt? Ja. Nej, men jag tycker att alla möten där jag får komma ut i verksamheten och träffa framförallt medarbetare men också barn och elever är ju så energigivande och inspirerande och peppande så att varje gång jag har gjort det så kommer jag därifrån med massa energi och tar tag i kanske saker på kontoret som kanske inte är riktigt lika inspirerande men det har god nytta av den energin som jag fått med mig. Så att jag är väldigt stolt över det vi gör varenda dag ute i alla våra verksamheter. Men också i branschen i stort. Sen finns det ju utmaningar med vissa av våra branschkollegor också som vi som företrädare för en del av branschen då måste komma till rätta med. Så vi måste bli lite bättre på att självsanera i våra egna led, tänker jag. Så vi måste bli lite tuffare mot de som inte sköter sig och lyfta fram våra egna goda exempel ännu mer. Precis. Är det några saker som är på G här nu inom att växa som du tänker att du skulle vilja lyfta fram utöver det här du pratar om nu? Men det är massa saker på gång, men om man ska välja några saker så är väl en stor sak som kommer inträffa under 2024 är ju vårt nya sätt att jobba med hållbarhet. Där vi ska lyfta fram hållbarhetsarbetet ännu mer, men vi måste också följa ett nytt direktiv som EU inför. Så att det håller vi på att förbereda nu och det kommer påverka oss alla i verksamheterna. Vi kallar det från barn till bänk därför att vi involverar inte bara oss själva utan även alla våra leverantörer helt ut i sista ledet. Så det kommer att vara en stor förändring. Sen är ju en utmaning som vi har och som vi jobbar med är ju att det kommer färre och färre barn in i våra verksamheter. Det beror ju på att födelsetalen går ner i Sverige. Och det vi gör då för att ändå attrahera de barnen är att jobba med vår digitala marknadsföring och rulla ut nya webbar till många av våra verksamheter. Så det är någonting som pågår och som kommer fortsätta ske under 2024 där ett antal redan har valt den nya att växa-mallen som är jättefin och ett antal står på kö. Jag vet att Viddedal och Svettpärlan var tidigt ute och har nya fina webbar. Jag vet att Montessori Sverige står på kö, att växa Tyskland står på kö. Så att snart kanske alla att växas verksamheter har den här nya webben och det tror jag kommer vara viktigt för dagens vårdnadshavare letar ju efter förskoleplatser och skolplatser digitalt framförallt. Så där måste vi vara vassa och duktiga och lyfta fram alla våra goda exempel såklart. Ja, men det är väl några saker som kommer hända. Vi har alltid mycket på gång så att det där var väl 2 saker som alla kommer märka någonting av. Ja, men spännande. Och jag tänker det här du pratar om hållbarhet. Om någon hade missat det så är det ju faktiskt så att temat för dagens program är ju just hållbarhet. Och nu har vi också dessutom Ramon med oss här, våran sidekick. Han har somnat nästan här i ditt knä. Ja. Det var inte för att du var tråkig, Johan. Absolut inte. Nej, han känner sig lugn och trygg här. Hinner man ställa en fråga till Johan? Ja, det gör För jag tänker Gärna. på kvalitet. Det är ju också någonting, apropå vad som är på G här, så är ju det någonting som vi brinner för inom att växa. Och där du framhåller just det här med att det är viktigt att vara transparent. Vill du säga någonting om det? Ja, men kvalitet är ju väldigt spännande för att om man frågar experterna i vår bransch och ställer frågan vad är kvalitet för dig så får man ju massa olika svar och ingen har liksom definierat kvalitet på rätt sätt.
eller på ett sätt. Och det är ju någonting som är lite speciellt då, för hur kan man säga att man har bra kvalitet. Vi har ju haft ett väldigt omfattande kvalitetsarbete under många år på att växa som du har drivit, framförallt Angelica tillsammans med våra dotterbolag. Men det kanske varit lite för omfattande i vissa fall, så nu kommer vi välja att fokusera på ett antal viktiga parametrar som är viktiga för oss. Och vi kommer också driva några centrala projekt som vi brinner lite extra för, bland annat det här med glädjebetyg och betygsinflation som har varit en stor diskussionsfråga i debatten. Vi pratar ju mycket om hållbara barn också, som är liksom en dröm som vi vill realisera, där vi inte bara tittar på hur man liksom tar emot undervisning och pedagogik i skolan, utan också tänker på kost och sömn och rörelse och alla de andra sakerna som gör att man långsiktigt blir en hållbar person, om du förstår vad jag menar. Där går ju kvalitet och hållbarhet väldigt väl Ja. ihop egentligen. Ja. Och det blir ju möjligt, som du säger, för oss att följa upp det på ett tydligare sätt när vi väljer att mer fokusera specifikt Precis. i det som vi har framför oss. Ja, jättekul. Precis. Ja. Men vad roligt att få prata lite med dig, Johan. Och du sitter ju kvar här med oss. För nu ska vi byta samtalsämne och prata med Lindsay som är vår andra gäst. Men först en kort liten film. Global citizenship and how to be a global citizen. Sustainability. Sustainability, the ability to maintain at a certain rate or level. You can be sustainable in many ways, including saving electricity, saving water, trying not to use plastic, and always recycling. Being sustainable is a huge part of being a global citizen. How to be a global citizen. To be a global citizen, you must first understand what a global citizen is. A global citizen is somebody who truly cares about our planet and all humans, no matter the race, gender, etc. To be a global citizen, you must not only tell others to care about the earth, but also do it yourself. You must be sustainable as well. Also, don't only do it for yourself, do it for everyone. Do your part. You might not realize it, but without each and every one of us, we can't save our planet. We all have to do our part, or else there's no way to save this now ruined world that created us. We have to repay it for giving us life. The father of political science once said, "A good citizen must have the ability and wisdom to govern, moderation and prudence, and knowledge of what is right." Aristotle. I hope you learned something about global citizenship. Ja, härligt. Den där filmen avslutades med ett fyrverkeri. Jag hoppas att ni tittar också hann uppfatta det. Och ett citat från Aristoteles. Det där var faktiskt en film som en av Lindsays elever har gjort som en läxa. Lindsay, välkommen till Att växa TV. Vi är superglada att du är med oss i vårt premiäravsnitt. Kan inte du berätta lite om dig själv och din Tanto International School som du kommer ifrån? Ja, tack för att jag fick vara här. Och jag ber om lite ursäkt för att jag blandar eller pratar mest på engelska. Men jag förstår allting och du kan, om du skickar ett mejl till mig, prata på svenska. Bara en tips. So I'll change to English now. I'm a teacher at the Tanto International School. I've been there for 13 years. I am Canadian and I burn for issues to do with hållbarhet. And I think that Johan said it really well when he said a hållbart person. Like, we want to think about the whole child, not just recycling, but how they fit into the world. And also, are they getting enough sleep and enough to eat and so on and so forth? So we're in agreement there. I have been studying in Sweden because of these issues, and I've been fortunate enough to have a boss, chef, rektor, at the Tanto International School who supported me in that and given me time to do it. So a little bit about the school. It's in Stockholm. It's kind of small. When I started there, it was, I think, maybe 50 kids, maybe even less at times.
And now we're in combination with the English nursery. There's about 120 plus of us, which still sounds small, but it's very big for us. It's a lovely school with a calm profile, I guess, and the ability to really be heard as a child and as an employee. So I guess that's a little bit about it. Yeah, and myself. Härligt. Och alla får ju såklart höra av sig om man vill besöka Tanto International School. Det är en riktig pärla. Men du, ditt projekt är ju helt fantastiskt som heter Global Citizenship som du ju vann att Växas kvalitetsutmärkelse för nyligen. Kan du inte berätta lite mer om vad projektet handlar om? Yeah, I think that I'll throw up the first slide now. Perfect. So the project started because I was caught in this moment where I saw this poster hanging on the wall and it said, it was made by students, which is great, student voice, but it said, turn off the water when you're brushing your teeth and turn off the lights when you're not in the classroom. And none of those things are wrong to teach students, but it is what I did in the 90s. And I think it's the 21st century now, and we have to kind of address this global dimension and hållbarhet in a way that is for now. So I went to my principal, Rob Cameron, and I said, here is what I'm burning for, hållbarhet. What can we do? And together we found these 8 dimensions of global citizenship. And I would say that they're very much in line with the FN's 2030 Sustainable Development Goals. They all kind of fit in here. And it started 3 years ago, and it started small, and it was not embedded within the curriculum, but now it is. So we do events in the community, we get year 1s working with year 6, 7s, and it's all over our school. It's in our homework. And what is it? Well, really, it's trying to do what Johan just said, create children who can live in a hållbar way in the society that we live in now and what is going to be their society in the future. Yeah. Det har varit en resa egentligen från posten på väggen genom FNs globala mål och aktiviteter som ni gör nu för att implementera det i handlingar och inte bara i en poster på väggen. Det låter bra, va, Kajsa? Ja, men fantastiskt. Och att ni involverar alla årskurser. Men ni har haft kontakt med företag, eller hur? Yeah, and last year we decided to join up with one of the companies which many of our students' parents come from. I think it's called Tata Consulting. And they also have their own sustainability day and their own sustainability project that they're working on. And we built together a day where they would come into the school and we would break into our house teams because the house teams are blended age groups. So we broke into our house teams and wore our shirts, and they came into the school and they presented for us what their company is and how they work with sustainability. And then we broke into groups and we created designs to address a sustainability issue that the kids brought forth. So it was a lot about student voice and the workers being there to the employees of Tata, to facilitate the children's creativity. So yes, we're bringing forth hållbarhet, but we're bringing it forth in a way that is hopeful. Yep. And I think that maybe that's something that teachers shy away from because the science behind it shows that the planet is in trouble. So maybe we don't want to expose children to that. And I think that we can, but in ways that show the science, but also bring hope and collective action. Så man ska inte vara rädd för att försöka dämpa, liksom skygga undan för problemen, utan att istället skapa hopp kring att man kan göra någonting åt det. Ja. Och vilken bra idé att ta in ett företag och med vuxna och föräldrar på det här sättet. Har du fått någon reaktion från det här företaget i efterhand, vad de tyckte om den här? Yeah, they loved it. I'm hoping that we'll get to work with them again on a different project, because I think with anything else, like with anything else you introduce into a school,
And what you and Johan were talking about beforehand, when you introduce something, you must follow it up, or else it becomes just a tick box. Well, we did that, it's done. And I think that that's been really big with this project and with this company. Follow up and continue on with it so that it's not just kind of like a surface level. It becomes part of like the fabric of your school, like your school culture. And I hope part of our company at Växa's culture. Ja, Ja. verkligen. Det hoppas vi också. Självklart. Och det här kanske också kan vara ett sätt för andra skolor och förskolor eller verksamheter att snappa upp och just jobba med företag eller andra i samhället och ta in dem i skolan och jobba med hållbarhet. Yeah, and I think draw on parents, because another one of the things that we did last year was we have a parent who works with sustainability in H&M, and he just came in and we brought 2 classes together, and he gave this whole project that was really fun assembly for them about sustainable fashion. And I think that the 3 goals that we're working with, one of them is about consumption. So that really fit into that sustainable development goal. So there's lots of opportunities for that. And also I think this project is digital, and that was mentioned before as well. So the parents get to see this website year by year. So they can follow their children from year 1. What are they doing with social justice in year 1? What are they doing in year 2? And all the way along. And it builds on children's aptitudes and in an age-appropriate way, and kind of lifts sustainability out of just recycling. As mentioned before, a sustainable citizen essentially is a global citizen. Ett sätt att leva helt enkelt. Ja. Fantastiskt. Och jag tänker just det här att ta föräldrar som jobbar med hållbarhet och på något sätt att snappa upp det och ta med in i sin verksamhet. Yeah, I think so. Det är fint. Jag tänker att också barnens perspektiv och hållbarhet. Jag föreställer mig att de som kommer till er också får ta del av vad barnen tycker är viktiga frågor. Och också om man är, som du nämnde tidigare, kanske lite orolig om barnen ska drabbas av klimatångest, så är det här kanske ett sätt att motverka klimatångest och också för företag att förstå vad som är viktigt för de som ska leva i framtiden. Exactly. We've actually been working within the daughter company ESF with a climate psychologist and a kind of larger sustainability group. And I think it's been really lovely to hear from experts, because they have new things to bring in, and then it sparks an idea. And what we get from her is that children are going to feel a certain amount of climate anxiety depending on their age and what is taught in their home. And I think it's important to understand and address that. It's okay to feel a little bit scared, but we don't sit in that fear. We take that fear and we do something about it. And I guess that's what this project is really about. My own kind of apprehension about this, and to try to draw everyone in and do something wonderful. Ja, det är fantastiskt. Ja. Du nämnde Daughter Company ESF. Det är alltså ett av att Växas dotterföretag som är Engelska skolor och förskolor Norr AB. Du fick där nog hela namnet, som också finns i Stockholm. Men jag vet att du har lite bilder och vill visa lite resultat för vad ni har gjort, eller hur? Yeah, and I think it kind of shows where we're at today with the project. And I hope that when you look at it, you can see that teaching with this kind of global dimension isn't an extra on top of teachers' work. It's not only important and essential for the 21st century, but it's also very creative, and it can be woven into any subject. So at the beginning of our project, it was much more structured, and there was actually a time for global citizenship, and now it more flows through the whole school. So I'll show you a couple of examples. Förlåt om du är trött på engelska. So the first picture here is something that happened this year in year 4, and the subject, ämne, bild, art. And we see kind of some trees and some feathers and so on and so forth. And I bet you're wondering, how does this relate to global citizenship or sustainability? In a few ways. The products that they're using are left over from other
art things. And also, it's part of a unit on Braille and Louis Braille, who was the person who invented Braille because he was blind, a system of reading. So this is kind of an extension of that. Not just teach about Braille, but let's bring it into art and have these kind of tactile art that really blind people could experience, perhaps in a different way, but in a way. And that's about diversity, that's about inclusive and whole-bar education for everyone. So I think that's lovely. And this one is science. We use our local area, which is a favorite of the children because there's water nearby and lots of trees. And again, we're out in nature seeing the beauty of it and looking at how things work together in an interdependent way. So that's it in science. And then I'll just show one example here from my class. So this is geography and English and global citizenship. We're learning about Haiti, and they're learning about why Haiti is a risky place to live. And I encourage you, if you're watching this afterwards, to stop the video here and actually just read what the children are writing about in Haiti, because they have a really big understanding of how Haiti is affected on a societal level with all of the pillars of sustainability, so economically, environmentally, and socially. And I think that this shows that the children can learn these kind of complex things, because sustainability really is a wicked problem that we must attack from kind of all areas. Yeah. Ja, verkligen. Fantastiskt. Ja. Jag I'm tänkte, sorry I'm talking so much. It's just I'm Ja, very men det är lugnt, det är passionate. lugnt. Och jag kommer just tänka på de bilderna du visar just nu. De kan vi ju lägga upp också på Atväxas webb, så man kan se dem i efterhand. Wonderful. Men jag tänker global citizenship eller världsmedborgarskap, att bli liksom en del av det. Det här arbetet är fantastiskt. Vad är du personligen mest stolt över i det som ni har gjort so far? I think that if we draw back to the video that we began this program with, it's the voices of children, giving them the words, the academic språk, to be able to express what they think about these issues. Less of, here's what's happening in the world, here's what I have to teach you as a teacher, this is what you need to know, and more of, here are some facts, here's an assignment, be free with it. They chose to make the videos. They could have done a PowerPoint, they could have come in and did a theatrical play. The choice was theirs. And I think that it's really important to give children the knowledge, but also to let them skapa their own kind of ideas. Yeah? Det är ju verkligen So att that's what förbereda I'm dem most för proud of, framtiden. my work with them. If I could have found the picture, you would have seen the first day that I tried this with kids. And I asked my class on the very first day of school, what does it mean to be a global citizen? And I said, write whatever you want. And the whole class wrote pretty much nothing. They wrote frågetecken on their whiteboards, or they wrote people who live in the world, or and now, if I was to ask that, I mean, you get things like the video you saw at the beginning. So that's what I'm proud of. I'm proud of their learning and how empowered they feel. And joy. Wow, fantastiskt. Lindsay, jag tänker att det här är någonting som man kan göra egentligen inte bara på Tanto International School utan på alla skolor, men också kanske på förskola och också i våra verksamheter i Norge och Tyskland. Tror du att I do think that, and I do think that it's important to know when you're watching this, I know that there, like we mentioned, are many, many, many things going on that are brilliant. I've had the fortune to see some of the things that are going on within Advexa for hållbarhet. So this is just kind of one way. And I think what is special about this way is that it focuses on student voice and it gets them involved, and it is sustainable as a project because slowly it becomes less driven by one person and more, as I mentioned, part of the whole culture of the school. So I think that, yes, it can be used. It's more of a, as mentioned, like a life's project, a forever thing, and it becomes part of
how you approach education. You start to see the connections where you can introduce hållbarhet. So it's not just, well, it's UN Day, let's celebrate. Absolutely, let's celebrate UN Day. But let's not just tick a box and move on. Yeah? Fantastiskt. Yeah. Johan, du kanske har någon sista, vi är med en sista fråga. Nu får vi snabba, jättesnabba. Supersnabb fråga, men det är så inspirerande att höra, Lindsay. Känner du att dina övriga kollegor på Tanto också är involverade i hållbarhetsarbetet, eller är det bara du som driver frågan? I think that what I was given was support. I said to my boss, can you help me? This is what I'm feeling. And he said, I can help you and I can give you time. And I think that having a little bit of time, I didn't get 3 days off of work. I got a small chunk of my time to devote totally to this. And that kind of support was really, really what was needed, and it was amazing. And as far as the other colleagues, I think that every once in a while I go into their class and teach a lesson on global citizenship or bring someone in to talk to them or something like that. And then it builds the inspiration. And I guess my last thing now is that I'm going to have them create their own global citizenship websites. So that's going to be pretty fun. We'll see. We're in the 21st century. We all have to digitalize a little bit. So that'll be fun. So look out for that. Och då tänkte jag länkarna till din webbsajt, Global Citizenship, ska vi förstås också lägga på. Yeah, absolutely. Ja. Ja. Tack, Lindsay. Ja. Kajsa, Nu har vi haft. vi har klarat av premiären. Ja, och Ramon har Apexa TV. somnat i ditt knä. Ja, och jag var lite orolig över att det skulle höras att han faktiskt snarkade lite här. Ja, jag hörde det, men jag hoppas ingen annan hörde det. Nej. Men härligt att få starta med ett så här viktigt ämne. Men det blir mer, va? Oh ja, det blir mer. Och vi kommer att ha nästa Att växa TV om en månad. Den 14 november, det är en tisdag, klockan 9.00. Så kör vi det här igen. Och då går det att se på attväxa.se eller i efterhand på webben. Så stort tack för att ni har tittat. Härligt. Ja. Hej då!